I snömolnen mot norr och det blir klarare i de centrala delarna av landet. I söder först uppehåll och sedan mera regn. Och nya nyheter blir det imorgon klockan 7 och klockan 10 som vanligt. Advokat Lindblom. Vilken tur att du är kvar på kontoret. Du, vi måste ändra procentsatsen i New York-kontrakten. Ja, det tyckte jag också, så jag höjde med 0,5. Du har redan gjort det. Då stör jag i onödan. Du låter trött. Du sitter inte kvar och slit för länge med paragraferna bara. Vi ses imorgon. Ja, ah, jag orkar nog köra lite till. Snart är hälften av alla telefoner kopplade till Plus. Och vi jobbar för fullt med resten. Basketraffen, direkt i TV4. Följ den tredje SM-semifinalen mellan Arapt och Alvik. Direkt efter den italienska fotbollen. Söndag eftermiddag, här i TV4. Philadelphiaost. Gjord på grädde för smakens skull. Men ändå magrare än både smör och margarin. Bredbar, direkt från kylen. Prova Philadelphia till bröd, kex, frukt eller grönsaker och upptäck den milda smaken som låter alla andra goda smaker komma till sin rätt. Philadelphia lockar fram det goda. Hej! Välkomna! Det här är en helt vanlig sko. Det här, det nya mjuka EcoSoft. Det här är Kalle. Han tänker på vilka skor han köper. Tom däremot. Han tänker på sina fötter när han köper skor. Nu gör vi ett experiment. EcoSoft. EcoSoft. Den mjuka, sköna skon. Jag är punk igen. En middag för morsan och farsan var enda lösningen. Redan här! Ja! Saken var klar. Det finns en grej som får morsan och farsan att lätta på plånboken. Wow! Vilken hamburgare, grabben! Jo, min veckopeng, den är inte så stor. Right on target, captain. Shouldn't we have been somewhere else, huh? Vic's blue captain. Vic's blå, extra starka, extra friska. Om du också vill sluta röka, så låt Nicorette hjälpa dig. Nicorette, receptfritt på ditt apotek. Vem räddar Jessica heter den amerikanska långfilmen från 1989 som vi ska se nu. En liten flicka på 1,5 år faller i ett obevakat ögonblick ner i en djup gatubrunn i Odessa, Texas. Och ett räddningsmanskap på 96 personer samlas för att försöka få upp henne. Man vet inte om hon är skadad, men man vet att hon knappast kan överleva mer än 45 timmar utan vätska. Och den lilla flickans föräldrar, de följer det dramatiska räddningsförloppet timme för timme. Och de kastas mellan hopp och förtvivlan. Tonight's film is a dramatization of